för fattiga och rika. För dagen är vi inte lika. Faller över stora och små. Som det är faktiskt bara ett lån. Hur kan det vara sig? Att några får mer och mer. Varför säger du inte nej? Vinter och vår, klockan tickar och året går. Då var allting har stannat. Det verkar vara rent förbannat. Hur kan det komma sig att några får mer och mer? Varför säger vi inte nej när andra bara tar sig? Det känns som is. Jag gråter i tårar av blod. Vad hjälper det sen och jul? Vi kan inte komma sig. Jag går här och ner och ner. Jag säger inte nej. När jag bara tar över fattiga och rika. Inför lagen så är vi inte rika. Vi känner med stora och små. Sorgar och faktiskt torra en.